Rasmus Andersson, drygt ett dygn kvar till NHL-draften går igång. Tankarna inför det som kommer skall? Nej, men ja, tankar. Man vill ju gå så högt som möjligt, självklart. Men jag har inte allt för stora förhoppningar. Det har jag inte. Jag vet ungefär vad jag kommer gå. Och jag har snackat med vissa lag mer än andra. Så jag har mina egna förhoppningar, om man säger så. Och det är inget du vill dela med dig av vad du har för förväntningar? Alltså. Dela med mig. Vad jag hört så blir väl, om jag nu vill drafta, så blir väl som tidigare som annorlunda, skulle jag tro. Drömlaget att komma till, vilket skulle det vara? Det är NHL, det spelar ingen roll. Det gör det faktiskt inte, men det finns ju många roliga lag. Alltså, det finns ju lag som är lite roligare än andra, men det finns några roliga lag. Säsongen som har gått med Barry Colts har varit framgångsrik. 64 poäng på 67 matcher från backplatsen där till exempel. Hur har det själv känts? Nej, men det var därför jag ville komma till ett nytt lag och till Nordamerika då. För jag ville spela mycket och jag ville ha en stor roll i laget. Jag ville spela powerplay, men jag ville ändå spela lite boxplay också. Och jag fick göra det och jag fick stort förtroende powerplay och jag levererade rätt bra också. Så jag hade en riktigt bra säsong och det var skönt. Och lagets tankar var att du skulle ta Aaron Ekblads roll där, eller har jag förstått det fel? Ja, lite så var det väl. Otroligt bra back. Ja, han var med på campen innan han stack till Florida. Och han är riktigt bra, riktigt duktig back. Och man ser liksom varför han spelar i NHL. Han fick Rookie of the Year i natt också. Han är riktigt bra back. Och riktigt ödmjuk, snäll kille också. Är det lite av drömmen att gå i hans fotspår när du har tagit det första steget här? Ja, hans fotspår är ju first pick overall, så det tror jag inte riktigt. Men jag vill skapa min egen väg såklart. Men självklart ser man upp till backar som han som går in som 18-åring och är nästan bästa spelaren i hela Florida. Men självklart ser man upp till en kille som honom. Om man nu får chansen, hade man gjort lika bra som honom, då hade man fått sanna en öl om vi sa så. Sommaren här nu, hemma i Malmö, hur går träningen? Träningen är bra faktiskt. Jag har startat här nu med Jonas Morin då, för detta fystränare i Malmö. Jag kör med André, min bror Amil, Nico, Samba kom faktiskt in nu förra veckan, spelat Pantern. Så vi är ett rätt skönt gäng som kör och vi tränar riktigt hårt. Vi har kul på utsidan också. Vi kör riktigt hårt för tillfället, så men det är skönt att vara hemma och träffa familj och vänner och flickvänner och allt sånt också, så det är skönt. Är ni bättre tränade än någonsin, den gamla klyschan? André är väl, om vi säger så. Jag försöker inte kolla bak, jag försöker bara kolla framåt. Jag tar det dag för dag liksom och försöker att jobba på det jag behöver jobba på, och det är därför jag är personlig tränare då, så jag får göra så mycket individuellt som möjligt. Ni kör både fys utanför isen och på isen, eller hur ser det ut? Ja, så alltså vi kör ju fys med Jonas då, ungefär nästan 1-2 pass om dagen. Sen kör vi is här nu med några kompisar. Fast det är ändå rätt hårt, vi kör med som ska betala hyran. Lite seriöst blir det ändå, så det är rätt roligt. Säsongen som kommer, är tanken att du ska köra med Barry i år också? Eller det är mer upp till den klubben som draftar dig? Nej, men vad jag har fått höra så är det väl att alla NHL-klubbar vill att man ska stanna i Nordamerika då. Så det blir att jag stannar. Det är väl 95% säkert att jag stannar. Det är väl om något mirakulöst skulle hända. Men det är väl att jag stannar i Kanada då. Och jag känner att när jag kommer tillbaka så kommer jag vara en av de ledande spelarna i laget. Och kommer att få spela ännu mer än jag gjorde förra året. Jag spelar väl en 25 minuter per match. Så, och om jag får spela ännu mer än det så kommer jag utvecklas ännu mer. Och bara förhoppningsvis leverera ännu bättre. Är det stora delar av laget som blir kvar, eller är det många som blir övriga och försvinner? Ja, så där är det ju att man finns en åldersgräns. Så man har ju tre overager, övriga spelare då, som försvinner ju. Plus har vi väl en två eller tre som går till AHL. Så det är väl en fem till sju spelare som försvinner, det gör det väl. Men jag tror att vi nästan kommer få bättre lag än förra året. Vi kom ändå två i divisionen förra året och jag tror nästan vi kan bli ännu bättre detta år som kommer. I slutspelet där, hur långt gick ni sen? Vi vann första runda med 4-0 i matcher. Sen förlorade vi andra runda mot North Bay med 4-1 i matcher.
och lite bättre än oss. De spelar bättre än oss framförallt. Jag tror vi var skickliga på pappret, men vi hade ett lag som inte riktigt gillar att bli tacklade, som mer gillar att göra poäng och massa sånt. Och de är lite så tvärtom. De spelar mer hårt och liksom jobbar som ett lag. Så i slutändan vann de med 4-1 i matcher, så det var lite tråkigt att vi inte gick längre. Men ja, det är som det. Nästa år får man gå längre. Och om vi dyker tillbaka till det som händer i helgen, kommer du följa det noggrant? Ja, jag vore väl en idiot om jag gjorde det. Men det viktigaste för mig är att jag inte har för stora förhoppningar, tycker jag. Men jag är för nöjd med det som kommer. Tack så mycket, Rasmus.